Nästa, Ali har köpt 8 chokladbitar, 20 klubbor och 16 tablett askar. Hur många olika godispåsar kan det bli som mest? Så har vi 4, 8 är ju 4 multiplicerat med 2. 20 är 4 multiplicerat med 5 och 16 är 4 multiplicerat med 4. Hur många lika godispåsar kan det bli som mest? Och det ska vara 4 då. Därför att vi är ju likadant, 4 stycken hela tiden. Okej? Så för A, svaret är 4 stycken. För B har vi redan gjort. Så har vi 8C, har vi gjort med 4 multiplicerat med 2C. Okej? Plus 20K, alltså klubbor. Vi har sagt 4 multiplicerat med 5K. Och den sista 16T. Och det är 4 multiplicerat med 4T. Så 4 är gemensam faktor. Så har vi 2C addera med 5K addera med 4T.